manus ska vi använda inner extrude. Istället för att förlänga utåt så ska vi krympa inåt. Och vi går igen till edit mode. Vi ska ta en yta och jag väljer då en yta här. Trycker på I för inner extrude. Och här kan jag förstås använda musen för att justera. Men jag tar och väljer 0,1 eller en tiondel av ytan här. Därefter väljer jag extrude och nollsteg och enter. Och därefter kan jag skjuta in den här lilla extruderade ytan. Och på det här viset får jag ganska enkelt en liten snygg låda.